Det första jag ska göra nu, det är att använda en produkt som heter Coverall Mix från Makeup Store, som har en gul färg, en rödrosa färg och en beige färg. Den gula färgen har man då på finnar, för att den gula tonar liksom ner de röda fläckarna. Sen brukar jag även ta den gula på mina ögonlock, för jag har ganska flammiga ögonlock, eller liksom brunröda ögonlock. Och den röda nyansen, den kör jag under ögonen. Den röda tar bort det blåa liksom. Foundationen jag använder är från YN, och den är nästan 100%, jo 98% från naturliga ingredienser. Och det här känns viktigt för mig, för att om jag ska ha någonting direkt på huden, då vill jag att det ska vara naturligt, att det inte ska vara massa konstiga kemikalier och produkter som torkar ut huden och sådär. Jag använder en sån här pensel eller borste, och den brukar jag tvätta med diskmedel eller koka. Den blir ju såklart skitig, och eftersom jag då har ganska aknebenägen hy, så är det bra att liksom hålla saker och ting rent, så att man inte bara köttar på med smuts i ansiktet. Och jag gillar den här foundationen, för den är liksom inte så täckande, och även om jag har ojämn hy, så vill inte jag att det liksom ska kännas som en kaka i ansiktet, utan jag vill egentligen bara att hudtonen ska jämnas ut lite. Nästa steg är att jag använder den här lilla dosan från Sleek. Den har jag beställt på nätet. Den kostar typ 150 spänn. Den har tre färger så här. Det är en mörkare konturfärg, och sen är det en highlighter, och sen är det ett rouge. Och så tar jag den här mörkare färgen, så varken är liksom... Den är inte lika orange som ett solpuder, utan den är liksom lite gråare i toppen. Det gör att den funkar bra till att skugga ansiktet med. Då markerar jag kindbenen. Sen har jag ett rouge som heter Rose Petal, som är liksom kallt rosa. Och det tycker jag funkar väldigt bra. Jag vill liksom inte se orange ut. Rosigt. Och där lägger jag liksom på äppelkinderna. Men lite mer också. Lite som när man rodnar. Så. Till ögonbrynen så använder jag den här stackars ögonbrynsskuggan, som liksom ganska gammal nu, som sjunger på sista versen. Och när jag gör det så har jag en snedställd pensel, och den brukar jag doppa i vatten och liksom göra som lite målarfärg i skuggan, för då tycker jag att det fäster mycket bättre. Annars tycker jag att det kan vara svårt. Och så tar jag den ljusare nyansen först och liksom lägger som ett streck under ögonbrynet. Och sen inte den allra mörkaste, inte den svarta, utan den där, som nästan är så. En liten målarfärg där. Sen fyller jag i resten av ögonen.
Och sen så för att få en skarp kant så tar jag lite en primer som råkar vara lite ljusare än min övriga hudfärg. Då tar jag den på en liten sminkborste och sen så bara... städar jag upp lite under. Jag använder en primer som är ganska bra. Jag skulle inte säga att den är superbra, men den är ganska bra. Den heter Stadium Stray från Benefit och den har jag köpt på Sephora. Men där använder jag alltid om jag ska ha ögonskugga och alltid om jag typ ska gå ut och vill att min eyeliner ska sitta fast när man blir svettig och dansar och sådär. Den eyeliner jag använder, alltid använder, heter Glossy Eyeliner från Isadora och den är vattenfast. Jag börjar med att lägga en linje då som är tunnast innerst och sen tunn till att man kommer till typ mitten på ögat och då blir det lite tjockare. Så nu har jag gjort liksom lagt bara randen och nu så ska jag göra en vinge. Och då brukar jag alltid göra vingen så att den går alltså i linje med i slutet av ögonbrynet. Som jag gjorde med ögonbrynen förut. Och så tar jag den svarta skuggan och tar under ögonbrynen. Nej, jag ska liksom vara lite festligare. Jag bara vill hitta till det lite extra. Då brukar jag ta antingen den bruna skuggan som jag hade för kinderna eller den bruna skuggan som jag hade för ögonbrynen och framhäva ögonbloberna med. Och då tar jag på en sån här mjuk, soft borste så att det bara ska gå lätt att sudda och så. Mascara. Jag har Le Mans Cloudberry Volume Serum Mascara. Ibland så struntar jag mascara ner till och den här svarta linjen ner till också. Det tycker jag kan vara fint. För en som jag som har oljig hy så är det här räddaren i nöden. Den heter Mineral Veil och är från Bare Minerals. Det är bara naturliga grejor. Och det är ett puder som är helt och hållet genomskinligt. Eller alltså jättetunt bara. Det lägger sig bara som en slags slidja. Och funkar skitbra att bara dämpa ner de glansiga ställena. Och det var det. Det var hur jag sminkar mig. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Jag tyckte att det var lite svårt att spela in och prata samtidigt. Så att jag hoppas att ni i alla fall tyckte att det var kul. Ha det så jättefint så hörs vi. Hejdå!